første gang på TV får høre Kents vokalist Jokke Berg i en unik duett med Lisa Nilsson. Og kanskje handler den også om kjærlighet, eller den handler om politikk. Uansett er det en perfekt avslutning for kveldens program. Her er Innan vi faller. Jag åt ingenting på skolan, jag åt inte köttfärs, inte fisk, ingenting. Alltså, det är helt otroligt. Jag åt bara kanelbullar. Det är helt otroligt att det blev som det blev.